klockan har både digital och analog visning av tiden. Som ni ser så stämmer visarnas tid inte överens med den digitala tiden. Då får jag gå in och justera visarna. Jag trycker in den här knappen. Tills jag kommer till HS som betyder handset. Då kan jag justera in visarna. Som tyvärr bara roterar framåt och inte får den bakåt. Det hade ju varit bra med en backfunktion på visarna också. En nackdel med visare och digital visning samtidigt är att visarna kan komma att skymma den digitala visningen. Ser inte riktigt vad klockan är. Ska ställa in. Nu är 11.24 till och med. Så. Tryck så har vi stoppuret. Det är ett avancerat stoppur. Det finns ett enkelt stoppur som heter ST1. Trycker vi här så får vi fram ST2. Som är det dubbla stoppuret. Som vi ser här så står det F6. Och det betyder att det finns 6 stycken platser i minnet kvar för tider. Stopptiderna, resultaten samlas nämligen i ett minne. Man kan ta fram sen och kolla på. Så det är 6 minnesplatser kvar i det minnet nu. Första stoppuret trycker jag. Så går det igång. Jag kan stanna. Så har jag olika varvtider som kommer fram. 4 varvtider. 5 varvtider. Samt sluttiden här. Nu ser jag, är minnet fullt här. F0 står det, så jag kan inte spara på någon mer tid. Om vi kollar på det dubbla stoppuret. Så är det dubbla tider. Jag har startat det första stoppuret. Löpare nummer 1 springer iväg. Sen så trycker jag på den här röda knappen här så kan jag sätta igång det andra stoppuret. Snart visas båda tiderna. Nu, båda tiderna visas. Jag kan alltså ta tid på 2 stycken löpare samtidigt. De behöver inte ha startat samtidigt utan de kan starta vid olika tidpunkter. Nu tog jag stopptiden på den första löparen. Och så. Då har jag stopptiden på löpare nummer 2. Här samt tidsskillnaden som visades där. Med stoppuret jag går fram ett steg till. Då ser ni att det står REC. ST2. Och det här är minnet. Det är den 2 september idag. Och jag har 17 olika tider som jag kan redovisa. Trycker jag här. Så har vi den bästa tiden. Och det var 81 hundradelar. Då kan jag kolla tid nummer 16. 15. Så kan man kolla upp alla tider man har tagit. Timer-funktionen. Räkna ner. Håller in knappen här så kan jag ställa timern. Det går att ställa in den på 99 timmar, 59 minuter, 59 sekunder. Alarm. Det finns bara ett larm jämfört med Mudman och andra Casio-klockor som har 4 eller till och med 5 larm. Men här har vi ett larm att välja på. Nu är det aktiverat. Nu kan jag ställa in det. Timslag. Det var larmet. Badge-tiden. Berlin, Aten, Kairo. Och så vidare. Utan att trycka in någon knapp så får jag fram temperaturen. 31,8 grader. Och så varmt är det inte här inne. Termometern är väldigt känslig för solljus, ljus överhuvudtaget. Så lita inte alltid på temperaturen. En annan sak att tänka på är att
termometern också är känslig för kroppsvärme. Så när ni har klockan på armen så visar termometern oftast några grader mer än vad temperaturen egentligen är. Det finns också möjlighet att kalibrera termometern om man tycker att den visar för mycket eller för lite. Trycker in den här knappen. Stegar fram. Nu blinkar 24 timmar. Jag kan växla mellan 12 och 24 timmar. Dyker upp ett litet P här. Här har vi termometern och vi kan kalibrera den. Vi kan ändra på värdet här. Jag tänker inte göra det för att jag tror att termometern visar rätt om jag placerar den på ett neutralt ställe. Jag kan växla mellan Fahrenheit som de har i Amerika och Celsius. Alltså 29 grader Celsius lika med 85 grader Fahrenheit. Jag behåller Celsius. Belysningen kanske inte syns så bra med den här kameran. Ja, det var funktionerna i det stora hela på den här klockan. Jag har också monterat en liten kompass på armbandet. Det kan vara bra om man är ute i skogen och går vilse. Klockan, vattentät i 100 meter. Överlag en praktisk klocka med nyttiga funktioner. Som sagt, ta termometern med nypa salt. Det är inte alltid som den visar rätt. Sen stoppuret är väldigt avancerat. Nästintill överarbetat, svåröverskådligt. Det tar ett tag innan man lär sig att använda det med alla dess funktioner.